Hej, mitt namn är Louise Magnusson och jag är assisterande tränare här på Kalfors Golfklubb. Idag tänkte jag gå igenom några moment som vi på klubben här kan förbättra så att det blir roligare att spela golf för alla. Så, då har vi kommit till del nummer 2 där vi ska visa hur vi lagar torvorna på banan för att hålla banan hel och fin för alla. Och att slå en torv är en naturlig del i slaget som händer för alla. Så jag tänkte slå ett slag här och laga min torva. Så nu går jag fram direkt och hämtar min torva som blev här. Går tillbaks och lägger ner den i hålet. Och trampar till. Så har jag lagat min torva som jag slog.